Vi tar det rätt så mycket hallon på. Mm. Så det är rätt så bra om man gör det när det är hallonsäsong. Mm. Du ska få dekorera så. Färdigt så ska vi göra ett nedslag i modevärlden återigen. Spännande. Och då har min kollega Beppe hälsat på syster P, och det är systrarna Anniki och Emma som döljer sig bakom det, och de fick idén till detta under en resa på en marknad i Indien. Och så gick vi loss och köpte pärlor och stenar som vi tyckte var fina och sprang runt där, och så kom vi ut med för privatpersoner en väldigt stor påse och köpte orimligt mycket för att vara privatpersoner. Jag vet att vi hade handlat för 600 kronor och stod med våra påsar och bara, hur gick det här till? Varför har vi köpt det här? Vi hade ju inte gjort så mycket, vi hade inte gjort någonting sånt där. Vi hade ju liksom gjort andra saker, sytt och pysslat och sånt, men inte gjort så mycket. Och sen började vi på hotellrummet och började lägga ihop, och sen kom vi hem och gjorde de första smyckena. Och sen kollade vi på det här så bara, gud vad fint, det här var så himla fint, det här måste gå att sälja. Säger du att du ska ha en sten i den här storleken, den här som är citrin, om du vill ha den i den storleken, så blir det väldigt dyrt. Det kostar mycket att slipa till den här typen av sten. Och att om man istället använder den i sitt råa format, där man bara hugger av den från det stora blocket, så kan du faktiskt utnyttja den i sin stora storlek. Och få volym. Och få volymen och få det här liksom lite maffiga och det stora. Men det är en häftig teknik hur de är gjorda. Det är individuella små pärlor som sedan är knutna för hand och med tråd, och att man binder varje pärla för sig. Och från den idén, när vi hittade det här gamla svenska, det här är coolt, vilken häftig grej. Så började vi tänka, men hur ska man kunna använda en sån teknik? Tekniken finns ju nedärvd i Indien där vi är. De kan ju det här. Och då sa jag, men man skulle kanske kunna ha pärlor, att man sätter dem fint i silver och gör dem på att man använder det här nya fina och kombinerar det med den här gamla tekniken att göra armband, eller då, i det fallet var det fotlänkar. Och då började vi göra de här. Vi har några stenar som är helt unika, som vi bara har, som bara finns, till exempel den här stenen, Larimar, som är en turkossten. Det finns en gruva i världen där man kan hitta den här stenen. Och vi har den producenten som vi jobbar med som tillverkar våra smycken åt oss. Han är väldigt intresserad av stenar och väldigt duktig på stenar. Och en fena på leta rätt på den här. Har ni sett den här stenen? Turkosa finns det massor av. Men Larimar är en speciell sten som är svår att komma åt och som har en speciell ton och som känns jättefin. Ja. Hur är det att jobba som systrar? Det är helt fantastiskt. Det är roligt. Ja. Det säger ni. Det är det bästa. Nej, det frågar alla. Det är lite roligt. Och det är man så här, nej, men det måste ju vara det optimala. Det är det bästa. Ja. Att få. De frågar så här, men när ni blir osams, vad gör ni då? Vi bara, det blir inte osams. Kom igen. Nej, det blir faktiskt inte osams. De såg ju nästan ut som tvillingar, eller hur? Jättelika. De var så lika. Ja, och vilka vackra lika. Smycken. Ja, de var väldigt fina. Jag gillar sådana stenar som är lite råa. Ja, det är väldigt coolt. Mm. Hade det matchat till kvällens look? Absolut. Mm. Det stämmer ju väldigt mycket in det här. Mm. Det indiska, alla de indiska färgerna, det är ju väldigt mycket influerat till det här också. Mm. Coolt. Mm. Berätta, vad ska nu Marina plocka ut? Jo, jag tänkte göra en snygg frisyr på Marina också.